senaste nu på morgonen är väl egentligen att vi inte har hört någonting nytt i alla fall. Beskedet är att Mera Fatta ska springa på EM här i Berlin. Hon ska springa både 5000 meter och 10 000 meter. Är en av medaljfavoriterna på båda distanserna. Och det är klart att många reagerar ganska starkt på det här att hon ska springa trots att hon är misstänkt för dopingbrott, som du säger. Förbundet meddelade igår att de har kollat det här med alla instanser och det är grönt ljus. Det finns inga regler som stoppar henne eftersom hon bara är under utredning och ingen dom har fallit än. Men du skriver i en krönika då att hon måste stoppas. Berätta, hur tänker du då? Ja, men det är min åsikt. Jag menar att det egentligen är respektlöst både gentemot rivalerna här på EM, gentemot EM i stort och gentemot sporten att ställa upp i det här läget när det finns en officiell dopingmisstanke. Det finns ett konkret hot om avstängning på 2 år, upp till 2 år, så fort den här utredningen är över. Nu har förbundet lämnat in en överklagan mot de här missarna i vistelserapporteringen och vi vet inte hur det kommer sluta, men ett högst tänkbart scenario är att de blir avstängd och det kommer i sådana fall innebära att resultaten här stryks i efterhand. Om hon vinner guldet här så kommer hon behöva lämna tillbaka det guldet i sådana fall och guldet kommer passas vidare till 2:an i loppet. Och jag vet inte om det är en situation som vi vill ha. Jag tycker inte Sverige ska bidra till en sån situation, utan enligt mig vore det absolut bästa i den här situationen för Mera Fatta att kliva åt sidan under utredningen, inte tävla och se hur allt det här kommer sluta. Sen förstår jag såklart att hon själv vill springa. Hon känner att hon är oskyldig, men det blir en ohållbar situation enligt mig. Vilka är Sveriges, eller hur ser Sveriges medaljchanser ut då? Vilka är våra största EM-hopp? Men vi har goda chanser faktiskt. Vi har ju 65 aktiva, 66 tror jag är till och med aktiva på plats här i Berlin. Och flera av dem är verkligen medaljkandidater. De två största är Armand Duplantis i herrarnas stav och Daniel Ståhl i herrarnas diskus. Där kan jag nästan stå här och lova att det kommer bli medalj. Båda två är topprankade i Europa och ska vara med i toppen här. Utöver dem så finns även Mera Fatta som vi var inne på. Det finns Andreas Kramer på 800 meter och Angelica Bengtsson i stavhopp. Känns som vi har verkligen en handfull bra medaljchanser här. Så det kan bli riktigt trevliga tävlingar i Berlin. Tävlingar startar idag och pågår hela vägen fram till söndag. Så det är bara att bänka sig framför tvn och dra igång Expressens app så ska vi se att det här blir riktigt trevligt.